Hej alla elever i SAM 19 och EXA 19. Ni som går det samhällsvetenskapliga programmet ska ju göra ett inriktningsval. Och det finns två inriktningar att välja på. Det är samhällsvetenskap och det är beteendevetenskap. Och 25 maj är sista anmälningsdagen. Och vi bifogar en valblankett i det här meddelandet. Vi har då samhällsvetenskapliga inriktningen, SAMSAM som vi säger. Och det ger dig fördjupade kunskaper om politik, ekonomi, samhällsplanering, internationella frågor och andra intressanta samhällsfrågor. Du lär dig att förstå komplicerade och omfattande samhällsfrågor och att analysera orsaker och konsekvenser av viktiga samhällsproblem. Du får också lära dig att tillämpa metoder som används inom det samhällsvetenskapliga området. Kurser som är speciella och specifika för det här är Rätten och samhälle, Geografi 1 och Historia 2a och Politik och hållbar utveckling. Men väljer du att läsa inriktningen beteendevetenskap? Då får du kunskaper om människors utveckling, socialisation och samspel i olika sammanhang. Du får en förståelse för människors agerande som individer, som gruppmedlemmar och som medlemmar i hela den stora samhällsgemenskapen. Du får också kunskaper om kommunikation, bemötande, lärande och ledarskap. Kurser som är specifika för den här inriktningen det är psykologi 2A, psykologi 2B, sociologi, kommunikation, ledarskap och organisation. Och ni som nu ska göra ett val kanske har många tankar och funderingar som ni vill ha svar på eller ni vill diskutera, ni vill veta mera. Hör du av er till oss, i första hand till Angela som är er studievägledare, men det går också jättebra att höra av er till mig. Ni är alltid välkomna och så kämpa på. 25 maj, sista valdagen. Ha det nu så bra och glöm inte att gå ut i solen emellanåt. Hej då! Hej då!